Dina vändpunkter måste ha någonting att vända ifrån. Annars så blir de inte överraskande, annars blir de inte vändpunkter. Det ska vi prata om i det här avsnittet av romanskrivarskolan. Men jag rekommenderar dig, ta och prenumerera så missar du inte ett enda avsnitt i fortsättningen. Nu kör vi! Att emot läsarens förväntningar Det är ett otroligt viktigt knep för att skapa fungerande prosa för att skriva en roman. Vändpunkter är ju någonting som romanen är fylld med. Det kommer ju överraskningar hela tiden. Ja, jag skulle vilja säga att man som författare ska sikta mot de här överraskningarna i sin roman, när man lägger upp romanen, när man skissar den. Men om det ska bli en vändpunkt så måste ju vändpunkten ha någonting att vända ifrån. Det vill säga om en person ska komma hem och partner säger jag vill skiljas och det här ska vara en överraskning. Då får vi ju inte ana den här överraskningen och då är det bra om det här äktenskapet eller det här förhållandet verkar vara jättebra. Till exempel att hon eller han som kommer hem tänker i positiva termer, tänker i någon helt annan bana. Och det här är alltså att jobba emot läsarens förväntningar. Så här kan du jobba kontinuerligt, både i det lilla, i de små scenerna och i de stora scenerna med de stora vändpunkterna i romanen. Du vill ju på några ställen i din roman åstadkomma sensationer i läsaren där läsaren känner himmel. Och då krävs det verkligen att du gömmer det här som ska hända bakom saker och ting. Om en person som är död plötsligt ska synas så är det ju bra om den här personen verkligen är död i läsarens synvinkel. Att läsaren verkligen inte anar att den här personen ska dyka upp. Men att jobba mot läsarens förväntningar kan också handla om att jobba med motsatser. Det vill säga, vi behöver inte alltid överraska och chocka läsaren. Det kan också handla om bara att vi jobbar med skalor. Stort mot smått. Högt mot lågt. Avstånd mot litet avstånd. Om du har en scen där många sitter, då kan du ju låta protagonisten stå. Om det är så att du har en protagonist som är rädd för att flyga, kan hon ju plötsligt börja stå och titta på fåglarna som flyger där uppe. Om det har varit väldigt mycket action så kan du ju balansera upp det med självreflektion. Det vill säga att jobba i motsatser, det handlar inte bara om att jobba med stora vändpunkter. Det kan också handla om att skapa variation i din roman. Men nu har jag pratat tillräckligt. Nu ska du få testa det här i en övning. Här får du tre stycken scenarier där du kan testa det här med att jobba mot läsarens förväntningar. Om en scen slutar med att Sanny är fria till Johanna. Hur kan du göra så att den händelsen skapar en överraskning hos läsaren? Om en stor vändpunkt är att Petra är kriminell hur kan du göra så att den vändpunkten får så stor effekt som möjligt? Om en vulkan får utbrott i en liten by och skapar oro, hur kan du göra så att det här blir en överraskning när det väl sker? Men när det gäller att jobba mot läsarens förväntningar så får man naturligtvis ta och ransonera det här. Du får ju inte göra det till en vana att så fort du inleder en scen lugnt så slutar den med kaos. För då kommer ju läsaren genomskåda dig och förvänta sig det här och då blir det ju ingen vändpunkt eller överraskning. Nej, ibland måste läsaren få en föraning och den föraningen stämmer. Hoppas du fick med dig någonting och att du kan använda det här i din roman. Lycka till med